Lagom till Nobel kommer nu prinsessa Madeleine hem till Sverige med familjen. Det har gått flera månader sedan hon sågs till i hemlandet, men nu ska de spendera större delen av december i Sverige. Madeleine och familjen har sin bostad i London och har tidigare bott i New York, men så småningom måste de flytta hem till Sverige, åtminstone om Leonor och Nicholas ska få behålla sina kungliga titlar. Enligt successionsordningen, en av Sveriges grundlagar, behöver en person som ingår i tronföljden uppfostras i landet. Hovet har tolkat detta som att barnen måste flytta hem till Sverige i samband med sexårsdagen. Parets äldsta barn, Leonor, är nu 2 år gammal.